kompisar. Haha. Är det därför ni stannar? Ja. Holy shit. Spel i bilen. Vad händer? Vi är senare liksom. Så vi fick vända. Ja. Ska vi köra tunga där? Ja. Kör du tunga där? Tja Pontus. What up? Ännu en dag i vårt filmprojekt. Ja. Yeah. Men nu är vi på sluttampen. Try never stops. Vi är på sluttampen. Ja, nu har vi bara sista kvar då. Ja. Den här videon är dunder. Du gillar den? Yeah. Ja, vad grymt, vad kul. Den är helt monstrig den här. Ja. Den var lite knepig då och då. Ja. Men det får ju vara så alltså. Exakt. Det ska inte vara serverat. Exakt. Alltså, desto mer man får kämpa desto bättre blir det. Eller? Ja, eller hur? Vad är vi just nu? Så nu är vi i Flämpan, brorsan. Mhm. Chilling bara här och skärning. Har du varit i Flämpan förut? Ja. Kört mycket fotboll här tror jag. Ja, kul. Ja. Så vi har inhandlat Caprizin yep. Och Dido. Och ska komplettera lite scener. Exakt. Det är inte så många scener kvar. Då. Nej, typ 2-3 tre. Stycken. Ja, typ. Och sen är det klart. Festen som vi fick till i huset. Ja. Shout out till Stoffe som lånade ut. Hur tyckte du det gick? Jättebra. Jättebra. Den här videon kommer bli dunder. Ja. Det är ingen jidder liksom. Den här kommer bli bra. På riktigt liksom. Det gör det för en manlig nivå på den här. Ja. Det här är... Och det är cinematics. Det är liksom... Det är explosioner. Det är flygplan. Det är Filipplane. Det är Caprizon. Det är gräs, det är tuttar, det är rumpor, det är allt liksom, förstår du? Alltså, det är lite allt av allt liksom. Ja, kul. det roliga är att det låter som att jag håller på att sälja in det här. Ja. Men det är ingen osanning, allt det där finns. Ja, exakt. Så vi kommer kunna leverera det. Det som folk, det du har sagt, det kommer vi kunna leverera. Precis, jag är ingen politiker, jag håller det jag säger. Så, All right. This is real shit, man. Så slutscenarna, vi är på väg in till Stoffe igen, till hans hus. Vi kommer ta en liten promenad för att vi snackar lite mer. Yep. Oh, just det, vi ska ta och rulla en joint. Ja, det ska vi. Eller försöka. Försöka. Får se hur det går. Det är ingen real thug. Jag är bara en thug. Jag vill bara köra ahora. No, jag ska prata med dig. Jobbigt det här. Killen bor ju lite inne i det här området, i villaområdet, men det är inte alls bussvänligt. Nej, det är en bit att gå. Kolla, vi fan ute är, alltså, vad är det här för ställe liksom? Det går ju kossor här, kolla. Är det så var? Ja, det är lite. Men där har du hästarna. Har du funderat på att fixa din YouTube-kanal? Yes, jag vill fan börja med det. Jag kommer göra det, jag vet inte om jag gör det. Det är alltså inom väldigt kort tid. Jag ska bara tänka ut lite, eller jag kanske inte, man kanske inte ska tänka så mycket, men jag vill ändå ha typ en liten plan med ett koncept vad jag kommer lägga upp så att det blir mer tydligt. Okej, okay, det här kommer jag lägga upp på min YouTube och det här kommer jag lägga upp på min Instagram. Ja, så att för ofta är väl det som alltså, tar den liksom vägen, att man, alltså, att man har ett koncept och man börjar, någon börjar följa en för att man har ett roligt koncept. Det är tydligt att förstå. Exakt. Till exempel min Instagram är väldigt tydligt vad jag håller på med. Och folk vet ju vad de ska förvänta sig men ändå inte. Ibland så chockar man ju och kommer med något helt nytt. Oftast då blir det svinbra men man måste ändå ha ett originalkoncept. Ja. Så du faller ju inom humor liksom. Ja. Utan det är inte din privata grejer liksom. Nej. Jag har ju din privata konto. Ja exakt. Men jag är inte så privat utav mig. Nej. Jag delar inte med mig. Jag ska göra det på min YouTube. Ja. Hej! Alltså... Vad är det för hästar? That's real shit. Vi är i ett villaområde, då finns det hästar liksom. Ja. Det är helt normalt. Jäklar det här, titta. DJ Khaled hus alltså. Wow. Holy crap. What up? Här bor jag. That's my creep, man. See me one of those in 2 years. Oj. Spikat att jag är här om 2 år. Spikat. Större än det där. Ja, har du en tydlig vision? Ja, så glastomt. Glashus.
liksom fett snyggt, en fett snygg brud, fett snygg bil. Kommer hur värt som helst. Det var kul liksom. Det är fett, ja. Vare sig du vill eller inte. Ja. Vad definieras en snygg brud då? Jag gillar utländska tjejer. Mm. Mer. Men jag kan inte säga vilket land riktigt, det är inte så här. Nej. Så. Men min typ skulle jag vilja säga är väl en rolig tjej som... Hon ska vara lite crazy, men hon ska inte vara galen. För att då, vi ska inte vara lika på det planet, för då är det ingen som... Då blir båda galna, då kommer det bara bli ett jätteskumt förhållande. Så hon ska dra tillbaks mig lite liksom. Mm. Okej, ta det lugnt. Du är fett konstig, chilla lite. Så, jag tror det är så. Jag tror det är det som kommer bli bra. Hon ska vara bra på att dansa också. Det är viktigt. Ja, du är ju ganska duktig på att dansa också. Det är grym. Hej. Ja, du har... Hej, du gjorde någon... Jag vet inte vad du gjorde. I samarbete med någon... Jag kommer inte ihåg hans namn eller deras konto. Men de kör något där väldigt afrikansk dans. Ja, du tänker på Najib? Ja. Ja, han är asduktig. Han som representerar den dansen i Sverige här. Just det. Men du rockade med ganska... Helt okej, va? Ja, nej. Mer än okej. Alltså, eller hur? Men kunde du det där redan från början, eller? Ja, eller jag har dansat alltså, så. Ni? Jag har dansat så ett tag faktiskt. Mm. Från när jag gick in, jag tror att jag började med sån där dansen gick i nian. I grundskolan. Ja. Yeah. Sen är jag bara fort, jag tycker det är så jäkla kul. Alltså speciellt dansa, alltså... Typ, men den här såhär afrikanska känslan, både liksom i Afrika sig och vet du, den som är inflytande i Amerika liksom. Mm. Den dansen som är där tycker det är svinkul, det är asroligt. Det är så enkelt också, men det är ändå så, alltså, så här cleant att dansa så. På fester, på liksom, i köket såhär, alltså det är enkelt, det är skönt, det är kul. Ja, och all musik är ju så nu för tiden, så det är dans på, det är liksom, det är vänligt för sån musik som är populär. Och det är den musiken som jag gör också. Vad är tanken bakom din satsning på musik? Jag kommer ju gå över till Pontus, jag tror faktiskt ganska snart. Jag kommer ju släppa den här albumet nu. Och sen får vi se, alltså det kan bli så att det är det sista jag släpper som Mehmet. Det är möjligtvis att jag gör en liksom en hejdå-låt efter det också. Eller någonting mer. Det beror på om jag känner att det här blir tillräckligt skattat. Ja. Och när vi pratar om den här, då pratar vi om den video vi släpper ja, nu. Ja, den video som vi gör nu, men det är ju fler låtar också. Just det. Det är ju mer än bara en låt. Så att det är den och sen så är det fem till och två har jag. Det är Jerry Fermani och jag och min homie. Så att det blir totalt fyra nya. Mm, mm. Så förhoppningsvis kommer ni gilla det. Och sen så beroende på det så kommer jag ta akten och börja köra som Pontus, vilket som, men det beror på hur bra det går så kommer jag börja tidigare med Pontus eller. Ja. You get it. Som vad heter det när man är independent eller med någon form av bolag? Jag är independent. Mm. Men jag vet inte, vi får se. Alltså när jag går över till Pontus kanske jag börjar göra med ett skivblock. De kanske ser någonting i mig. Men jag har lite idéer på hur... Såg du att det var en buss där? Såg du att det var... Har vi missat det till en närmare buss? Ja, men vi är framme snart. Ja, det är mysigt också. Ja. Nej, men vet du, min image... Alla har ju en image, liksom. Mm. Hur de är, om de är hårda eller... Alltså, vad de... Alltså, om man är... Och jag, min image är att vara glad. Jag tror att många... får den uppfattningen utav mig att jag är ganska glad i mina videos och som människa, jag ler mycket. Så att min image som Pontus kommer vara väldigt så här glada vibes bara. Mm. Kanske lite innehåll utav så här viktiga lyrics också. Mm. För det är mycket jag vill så här, jag gillar att rappa, jag kommer ju rappa och sjunga. Mm. Lite R&B vibe också. Mm. Så jag kommer också så här lägga in lite lyrics som typ så här dagens samhälle, för det är knasigt just nu. Men ja. Det kommer också, det kommer vara inlinjat till så här, att det i slutändan bara, var fett glad, älska människor inte om det så blir det kul liksom. Alla mår bra utav kärlek, dela vidare så kommer den personen dela vidare. Så det är mitt koncept, det jag kommer köra på. Happy vibes all the way. Mm, nästan. Men du börjar med. Du får gå in först. Hallå. Hallå.
Hej! Hej! Grabbar, kom nu då! Varför? Varför? För de ska filma när kompis hoppar i. Ja, slutscenerna. Vi är absolut slutscenerna nu. Nu är vi faktiskt absolut slutscenerna. Undervattenscener. Vi använder en GoPro. Stoffe, husägare. Han kommer producera de här scenerna, som ni vet. Med assisterande barn. Morris. Wilton. Wilton. Grymt. Hej. Men det har varit asoft. Jobbar med Stoffe, få till alla scenerna. Han låter det hänga. Han såg inte. Du var lite otajmat här. Det var lite otajmat. Det var lite mörkt här. Så. Det är min grej, det var lite kallt. Ja, precis. Ja. Ja, när vilket datum är det nu? Det är vad är det för datum? Vad är det för datum? Det är juli. Det är 14 juli. Ja, och när tror vi släpper det här? Om ja, såklart, bara plocka. Vad blir det då? Det blir inte den här... Fan. Om 2 veckor exakt då, typ. Ja, på fredag liksom. Så om... slut av juli ungefär, kanske. Ja, exakt. Grymt. Det blir dundert. Nu börjar det faktiskt bli varmt, så det passar liksom. Det har inte varit riktigt sommaren. Så det kommer sätta sig i rätt timing. Ja, jag tror också.